Välkommen tillbaka till en ny video på kanalen. Och yes, Team of the Year är här. Det är nu torsdag och det ni kommer få se idag är från min livestream som jag hade i tisdags. Och det är där jag öppnar en pack för första gången under den här veckan. Och nästa gång jag kommer öppna pack, det kommer bli på lördag eller söndag på twitch.tv/Jevander. Så gå in och kika i helgen, för jag kommer vara live otroligt mycket i helgen. Så gör verkligen det. Men ja, den här videon, det är ju som sagt från en livestream. Därför så är det lite mindre snack med kameran och sådär. Jag snackar med chatten, jag hade PV i Skype-samtalet och vi snötte sönder med 100k pack som egentligen inte skulle göra liksom. Så det skulle vara sjukt nice om ni kan smasha like-knappen för en Team of the Year i pack. Det skulle vara skit nice, men nästan like-rekord. Det vi har like-rekord just nu är 950 någonting sånt. Det skulle vara sjukt nice att slå like-rekord för en Team of the Year som jag inte trodde att jag skulle få alls. Själv tycker jag att reaktionen är ganska överdriven, men det blir liksom, jag hade inte en tanke på packen Team of the Year i år, så jag blir självklart otroligt förvånad. Men nu så får ni kika på alla mina 100 pack jag öppnade under tisdagen när det var backar ute i pack. Om du köper riktigt billiga FIFA Coins eller FIFA Points account, går du in på fifacoinszone.com, använd min rabattkod Kano för 5% rabatt på ditt köp. Och fråga mig inte varför jag Kano som rabattkod. Men nu kör vi. Okej, okay. Det är sådär. Alltså jag vet inte om packet är öppnat. Nu scrollar jag längst till höger. Nu är vi här. Alltså jag är nervös. Kom igen nu. 17, 18. Kan jag få blå 19? Det är 24 i packet. Jag vet. Men vi har tre spelare kvar. Vi har tre spelare kvar! Och det är en 82 där. Fan, det är ganska. Ja, det är jättedåligt. Det är nej, nej, nej! Är det en kvar nu, tror jag? Eller är det sista? Är det sista? Ja! Fucking Diego Silva! Så fucking underbart! Ja! Så jävla underbart! Så jävla underbart! Det är så sjukt! Det är så fucking sjukt! Jag älskar streamen! Jag älskar fucking streamen! Fy fan vad underbart! Så jävla underbart! Så fucking skönt! Ja! Ja! Åh, oh, fy fan! Så jävla alltså! Så jävla alltså! Jag har packat en Team of the Year nu! Jag älskar er streamen! Ni sa att jag skulle öppna packet! Och jag gör det! Jag gör det! Det värsta var att det här var nästan den sämsta. Alltså mitt hjärta. Vad går han? Jag tror inte jag skulle packa någon Team of the Year i år. Hallå, vad går han? Jag vet inte, kolla. Jag vet att det är för lite. 400 kvar kanske. Nu ska vi öppna pack igen. Nu kör vi till. Så let's go. Kom igen nu. Nu är vi här. Längst till höger. Felipe Santana. Vi har Santana. Nej. Jag är inte redo för det här. Kom igen nu. Kom igen. Alltså det är ingen. Det kan inte vara. Kom igen nu. Sista spelaren. Snälla, snälla. Han är 81 rated. Alltså jag vågar knappt kolla. Gör det. Skämtar du med mig? Det är fucking Felipe Luis. Nej, ska vi köra boys? Är ni redo? Är chatten redo? Är chatten redo? Vi kör en till dalen. Är PV redo? Alla redo? Ja. Längst till höger. Vi har Atsu i Chelsea. Bra start. Alltså det är en 82, precis som förra gången. Jag tror det alltså. Det är två spelare kvar. Nej men alltså jag menar att den spelaren som vi ser nu är 82 liksom. Var det så på Chelsea? Ja, det var Giroud. Det är 84. Kom igen nu för fan! Det här kan vara bra. Om du ska räkna fel nu och vi är den bästa. Ja, helvete. Jag tror om jag håller den här PV. Hold up. Nej, jag räknade fel! Jag räknade fel som du sa! Boom! Nej, fuck off. Men nu kör vi till pack. Hoppas på fucking legend. Det är 82 rated. Det är den Hazard. Jag ser att det är Santi Cazorla. Va? Jag tror på Santi Cazorla. Varför tror du på han? För att jag tror det. Han är dålig. Vad är Hazard då? Boom! Det är Biavo. Biavo. Vi kör till pack. Packet
Let's fucking go. 15. Är ni form? På 16. Är ni form? Okej, Konoplyanka på 22. Oh jävlar, vad fucking rädd jag blev. Oh. Fan, vad det PV. Det här är på plats 22. Detta är på plats 22. Vet du vad vi gör? Jag kommer inte kolla, utan i chatten så ser jag bara på. Okej, är ni redo chatten? Är ni redo? Boom. Vad är det för någonting? Jag har ingen aning! Higuain. Nej, alltså nej, nu får det vara nog. Okej då! Fan! Men nu kör vi. Nu kör vi. Vi har Nainggolan. Vi skickar redan nu. Och det är alltså 23 spelare nu. En. Uff. Uff. Två. Det är 83. Sista nu då. Jag vet inte jag. Jag räknade fel, men det var fucking Matic! Nu har vi kastat bort Thiago Silva. Ser ni vad det gör till mig, chatten? Är det kul? Nej, det är fan inte kul. Helvete. Nu kör vi bara nu. Kom igen nu, 100 kompakt, team of year, legend, vad fan som helst. Cazorla! Cazorla, Casillas, Rakitic, Sokratis, Manolas. No look, chatten tjejer, kom igen nu. Kroos, alltså. Ohoho! Kroos, Courtois, Benzema, Mata, Cuadrado, Silva, Infor. Det här var bra!